heter Susanna Kalling och jag arbetar en dag i veckan på Centrum för primärvårdsforskning som postdoc och som AKC-koordinator där jag fungerar som forskningsstöd åt vårdcentralerna i Malmö. Och övrig tid så arbetar jag som ST-läkare i allmänmedicin på vårdcentralen Bokskogen i Vara. Min doktorsavhandling handlade om sambandet mellan fetma och hjärt-kärlsjukdom och hur det sambandet påverkas av andra riskfaktorer för hjärt-kärlsjukdom. Till exempel rökning, socioekonomiska faktorer, fysisk aktivitet och högt blodtryck. När jag började forska så var det egentligen inte inom primärvårdsforskning utan det var inom ämnet epidemiologi. Och det är ett ämne som man kan använda i stort sett alla specialiteter. Men när jag under min AT insåg att jag ville bli distriktsläkare så började jag fundera på hur jag skulle kunna kombinera forskning med klinik och kunna göra både och samtidigt. Och precis då så öppnade sig en möjlighet att Centrum för primärvårdsforskning, CPF, startade 2009. Och då kontaktade jag Jan Sundqvist och så fick jag möjlighet att komma hit och arbeta. Forskning i primärvården har egentligen inte lika stark tradition som det på sjukhusen, men jag tycker att de som jag möter, de flesta är väldigt intresserade av det här med forskning även i primärvården och bemöter det väldigt positivt och är nyfikna på detta. Där tycker jag CPF har en viktig funktion. Den 19 april så kommer vi ha en utbildningsdag för forskningssamordnarna i primärvården. Och då kommer vi att berätta lite grann om vilket stöd CPF kan ge. Om man vill till exempel starta ett projekt ute i primärvården. Och då kommer jag berätta lite mer om mina erfarenheter av att forska och mina erfarenheter av att handleda i olika projekt. För jag upplever att de flesta har väldigt mycket praktiska frågor om hur det fungerar med handledning, tid och finansiering. Hur man gör för att kombinera forskning med ett kliniskt arbete.